är det nu 2 veckor sedan som den svenska människorättsaktivisten Ali Gharavi greps i Turkiet i samband med ett människorättsmöte i Istanbul. Han tillsammans med 4 andra personer sitter nu häktade och riskerar att fängslas. Och nu så skriver utrikesministern Margot Wallström i ett uttalande att man arbetar mycket intensivt med att skapa klarhet kring gripandet och är tydliga med förväntningarna på Turkiet. Sen den misslyckade militärkuppen förra året så har Turkiet fängslat hela över 50 000 personer som samtliga väntar på en rättegång. Och i uttalandet skriver också utrikesministern att regeringen ser på utvecklingen i Turkiet med oro.